Nu ska vi gå och äta frukost, klockan är typ halv nio, kvart nio eller någonting sånt. Jag har lite huvudvärk idag. Robin har lite huvudvärk idag. Och nu kommer ni få solare. Hon har lämnat Sex on the Beachen. Sex on the Beachen. Åh gud vad det blåser. Igår filmade vi ingenting. Men jag tänkte att nu medan vi äter frukost så tänker jag att jag klipper in lite grejer som hände igår. När vi var på väg till Robins kompis Paolo. Jag klipper in det här medan vi äter frukost så ses vi om en liten stund. Ciao. Ciao. Alltså hon är så arg på mig. Jag blir lite nervös för att hon är lite förbannad på mig. Vi skulle träffa Paolo men vi är lite vilse. När solen går ner i Egypten så är det kolsvart. Nu luktar det krut också. Ja. Kolla, fina bilar. Ja, men alltså, värsta med. Jag går inte med nu. Jag står still här till en taxi. Vi går in här. Kolla. Du ser, nu är det någon som blir så flattad. Kolla, hon har nedhackat om han är små bitar. Nej, kolla, nu kommer det. Men bryr dig inte om dem. Nej, jag vet inte. Kom, gå med mig, kom. Hello. Is this a paradise village? Is this Paris village? No? Yes. Okej, alltså jag vet inte ens om ni om ni ser mig överhuvudtaget, men jag tror det. Alltså Robin har velat bort oss här nu. Men vi är här inne, ska vi klättra eller? Men du får lära ropa på han och grejerna. Allting som är här i Egypten är inhägnat. Alltså det är murar och staket. Och poliser med heldragna vapen. Och här är jag och går efter Robin som är helt förvirrad. Kolla, nej, där är de där jävla hundarna. Jag kommer inte gå dit. Nej, Robin, jag går inte dit. Jag kommer inte gå dit. Du får ringa han och säga att det står en hund där och att jag är jätterädd eller något. Det kanske är hans hund. Alltså jag kommer inte gå dit. Okej, visa ingen rädsla för hunden för då blir det. Ska jag säga som är livrädd. Hej, Lubbe. Jo. Man pratar snällt med dem. Hej. Hunden är bakom mig och jag är livrädd. Jag känner såhär att jag ska bajsa på mig. Vi har precis lyckats få internet på min telefon. Och så har jag kopplat det till Robin. Så Robin har internet på sin telefon så han kan ringa. Kolla, hör ni hunden? Alltså, förstår ni att jag blir rädd eller? Jag är mitt ute ingenstans. Speciellt när det kommer så här folk med heldragna vapen. Som om man blir lugnare då, eller? Där är någon. Är det han? Där rakt fram. Framför dig. Alltså jag orkar inte, jag blir fan bajsnödig av det här. Nu är vi framme i alla fall. Okej, nu har vi frukosten här. Lite juice. Jag har tagit yoghurt med lite olika frukter. En sån här, vad heter de? Plommon. En pannkaka. Någon ägggrej, potatis. Och Robin kör sin engelska frukost. Standard. Så smaklig måltid. Ni som följer oss på kanalen, ni vet kanske att jag gjorde ett gravtest för ett tag sedan. Och jag var ju inte gravid. Men jag har inte haft min mens på typ 3 månader eller någonting. Och så i dag så fick jag min mens. Utomlands såklart. Ja, såklart när man är iväg. Men skitsamma. Så det var för att du släppte av. Ja, antagligen. Så då var jag tvungen att ha tamponger. Så hittade vi några. Så då hittade vi, det brukar flasha med tampongerna när folk sitter och äter. Här hittade vi. Vi köpte några tamponger här. Och alltså det var det sjukaste priset. Vad kostade typ 120 spänn för ett paket? Ja, det är ungefär 100 svenska. 150 egyptiska. 100 svenska. Ja, 100 kronor typ för ett paket tamponger. Så att, okej, okay, jag vet att det är typ lite så här lyxigt att ha tamponger när man... Det är typ 8 spänn tamponger, du får tänka så på. Så nu får jag en tampong om dagen. Nej, men ja, jag var ju tvungen att ha det. Jag kan inte ha binda på mig liksom när jag ska bada och sånt. Så att, nej, nu kör vi. Dyra jävla tamponger. Gissa vad den kostar? Ja, den här, vad kostar den? Typ 150. 300 egyptiska, så att 180 kanske. Ja, svin. Jävla olja. Men vill man vara fin får man betala. Idag ska vi, jag ska redigera en video och sola. Sen får vi se vad vi hittar på. Det blir nog bra. Jag ska bada idag. Ska du bada? Ja. I poolen? Ja. I den uppvärmda poolen på 30 grader. Jag badade faktiskt i havet igår, det var 16 grader så... Du träffade kräfterna. Krabborna. Krabborna? Prata med krabborna. Okej, jag pratar med krabborna. Det betyder att man kissar i vattnet. Det får man bara göra i havet. Nu ska vi upp till rummet, stoppa in en tampong och hämta datorn och allting så jag kan redigera. Vill du inte bada? Nu? Ja, du har ju tränat. Jag får lila lite först. Nej, sluta.
Ah, det är så varmt där inne. Var det skönt? Jag håller på att redigera en video. Quack safari. Oh, hallå. Alles gut. Alles gut med dig, Camilla. Hej. Hej. Nu har jag jobbat klart för idag. Bra. Nu då? Ja, men nu har jag ångest, för nu har jag knappt varit i solen någonting bara för det. Det gör ingenting, man blir så brun i alla fall. Ja, bara för du ligger i solen. Akta på dig. Det här är min plan. Eller jag kan ligga här. Ja. How's you doing? Nu ska jag klara mig naken. Jag vill doppa mig. Gör det då. Ta med kameran. Hoppa i. Hoppa i bara. I see myself in the... Vad gör vi? Vi ska gå en strandpromenad. Vi ska gå en strandpromenad. Vi har precis varit och ätit och vi filmar ingenting för nu är det stressigt och vi är lite trötta idag, så vi kör en sån här mysig söndagshäng bara. Legat vid poolen, vi ska gå en promenad vid havet. Där har vi då en kamel som ligger där och solar. Ja, vi tänkte att vi skulle visa er en väg man kunde gå ut i liksom havet på stranden, eller vad man ska säga. Men vi fick tydligen inte gå där, vi blev stoppade här nu precis. Men om ni ser här så går det typ som sand här ut hela vägen, jättelångt bort. Så man kan gå liksom ut där, men vi fick inte det. Så tyvärr så kan vi inte visa det. Så istället får vi stå och titta på sanden. Vi kan gå åt andra hållet så finns det. Ja, det kan jag. Det var inte så gå vattnet. Ja. Jag sa till Robin bara ge en pengar, men vi har inga pengar med oss. Eller har vi det? Nej, men ändå. Man får alla betala. Nej, betala för att gå. Lite vatten. Ja. Nej, men vi går åt andra hållet så ska vi visa vad det finns här istället. Sådana här ställen finns det jättemånga utav här i Egypten som är halvbyggda liksom. Jag vet inte om vi får gå här, men vad tycker du? Alltså det är liksom ett hus där, ett där och så detta, alltså det är hur mycket som helst. Det finns jättemånga sådana hus och platser som är halvfärdiga. Let's go. Gammalt mansion. Det var båten, säkert båten där också. Oj. Undrar hur den kom upp där. Jävlar skitigt. Shit vad sjukt. Om jag tror att när det är högvatten så kan de ta upp båten. Ja. Varför den står ju på sån. Alltså shit vad coolt ställe. Den här båten har nog inte använts på länge. Nej. Jävlar vad den ser ut. Det är ganska smart att ha vagnen så här. Ja. Vad fint det var här ändå. Fast att det var lite så här sunkigt. Aj, oh, ah, mina fötter. Vad är det jag tänkte? Jag tänkte inte. Jag vill bara gå in i något hus. Varför det? Nej, inte här. Det är säkert vad de äger. Här är inte du. Vissa ser lite fräscht, vissa andra inte. Men kolla där liksom. Där kan inte någon bo. Jo. Jag tror det är sant. Jag tror att vi kan ta en vecka så ser det dammigt ut. Jag tror det är sommarställen. Ja, men det kanske det är. De kanske åker hit på sommar. Ja. Alltså det var ett riktigt coolt ställe här. Det är som Robin säger, det kanske är så här sommarstugor för dem som... Vakten satt där, så att det är nog... Ja. Ja, här är också pool, ser du? Här är frigolit. Oj, coolt. Jävlar. Men... Nej, det är kakel. Va? Men va? Det är nog gammal pool. Kanske. Det ser ut som någon bor här inne liksom, men inte just nu. I alla de här lägenheterna eller husen eller vad det är.
vissa är ju renare än andra, så det där är ju renare. Ja. Coolt. Ja, det har gått några timmar nu sedan vi filmade, för vi har faktiskt tagit det väldigt easy idag. Och vi har precis ätit. Vi har ätit middag. Jättegod grillad kyckling och... Och massa andra saker. Och så skulle vi bara gå och kolla hur det såg ut i andra sidan av restaurangen. Då hittar Robin ännu mer grejer. Ja, det är inte kul. Nej. Så han var tvungen att testa och då blev jag skitsugen på efterrätt. Så nu har jag tagit så här typ banan, glass och så någon annan. Jag vet inte vad det är. Alltså det enda vi gör det är att äta här. Och vi kan inte filma varje gång vi äter, men nu äter vi igen. Så nu har vi bytt bord också bara för det. Nu har vi suttit på två olika ställen på den här restaurangen under samma restaurang. Så